Stor fisk. Åh, vandrar. Den är helt galen. Och hoven är inte ens uppe. Kom igen. Äntligen en öring. Jag måste egentligen den linan på rullen. Den vill hoppa. Det är så jäkla roligt där. Vad fin den är. Vilken fin fisk. Det jag tänkte säga att det jag gillar med fluga, det är att det är fiske på riktigt. Det går inte att köpa några superprylar. Kolla på vilken fin. Det är typ en 2,5. Lätt. Nej, det går inte att köpa några superprylar så att man blir en superfiskare. Kolla vilken fin fisk. Det går inte att köpa några superprylar så att man är en superfiskare på fluga. Utan fluga, det är en långsam grind att bli bra på. Man måste liksom lära sig kasta. Man måste lära sig förstå vart de här fiskarna är, vad de äter, presentera betet rätt, drilla rätt. Alltså det är så mycket svårare att fiska fluga än att fiska många andra metoder, tycker jag. Det går ju förhållandevis bra det här. Men det är ju inte lätt att få de här öringarna. Jag hade faktiskt en öring här nu alldeles nyss som jag missade. Och det var för att det var så kallt i vattnet här så jag tror att den öringen var väldigt, väldigt långsam. Den bara liksom drog jättelöst i flugan. Och så till slut förstod jag att det var en fisk och då spände jag på den. Men då så lossnade den efter någon skakning. Och man tror ju det att med flugfiske och en sån här liten krok ska man ju kroka allt liksom på en sån här stor tung fisk som en öring på ett par kilo. Men det gör man inte. Så att man måste verkligen ha vassa krokar. Och jag har faktiskt inte med mitt bryne idag. Och jag gick i en sten förut med den här flugan. Så det var därför jag missade den. Så det är ju ingen höjdare. Och nu så ska jag byta på mitt andra spö här så jag får en spigg på. Och sen så kör jag en typ woolly bugger på det andra spöet. Men jag kör intermediate lina med en sakta sjunkande tipp på, alltså topp. Det brukar funka väldigt bra för mig. Och sen ganska lång tafs faktiskt. Kör gärna typ så långt jag kan kasta. Jag kanske kan kasta med 13 fot eller något i den stilen. Och så ska vi ha en härlig fluga här. Den här kan vara något. Eller? Det är ju inte jättemycket mat för öringar inne på de här grunda bottnarna som fiskar. Det finns ju liksom lite märlor och lite kanske några enstaka spiggar och bultar. Men det är inte så att det simmar runt jättemycket fisk där. Inte så här års. Men jag brukar ha väldigt bra generellt sett på antingen spigg, imitation eller typ med någon woolly bugger liknande sak. Och så alltid uggleknut. Nu tar vi och byter spö också i några kast. Och det här spöet som jag använder här, det är mycket snabbare aktion på för att det blåser lite nu. Då är det mycket lättare att kasta om spöet är snabbare. Mitt andra spö, det är lite mer långsamt. Det spöet, det var verkligen perfekt för mig när jag började köra mycket öring på fluga. För att då kompenserade det att jag tajmade ganska dåligt i kasten. Men nu har jag blivit bättre på att kasta, jag märkt, och då är också det här snabbare spöet väldigt bra att kasta med.